Klimathotet är idag en av våra största utmaningar. Det berörs i såväl FN:s 17 hållbarhetsmål som i Sverige, i till exempel Västra Götalands strategi Klimat 2030. Flera av hållbarhetsmålen handlar direkt eller indirekt om maten. Hur ser framtidens konsumenter på frågan om maten och klimatet? En undersökning från 2019 visar att vi svenskar vill äta smartare för miljön och klimatet, men vet inte hur. Så många som varannan person faktiskt sa sig att vilja göra väldigt stora förändringar. Så vi kan ju se att medvetenheten om klimatproblematiken och hållbarhet växer på bred front. Många vill göra någonting, men man vet inte hur det ska gå till. Vi valde ju att göra en spelidé för att nå ut med den här frågan till ungdomar. De är ju väldigt engagerade i spel och de är väldigt engagerade i klimatet. Så vi tänkte att den kombinationen mellan spelet och klimatet känns väldigt rätt här. SLU, Götala nöt- och lammköttsforskning utanför Skara, är en av SLUs anläggningar där man kan testa hur miljö- och klimatbelastningen kan minskas inom lantbruket. På SLU forskar vi ju mycket kring matproduktion och dess påverkan på klimatet och på miljön i övrigt. Och det vi ser i debatten det är ju att allt som sägs där bygger inte på underbyggt fakta. Det är ju svårt det här med maten och hur den påverkar klimatet och miljön därför att det är en så komplex fråga. Det är ju många aspekter att ta hänsyn till. Dels är det då klimatet men sen finns det andra miljöfaktorer som biologisk mångfald. Och just när det gäller idisslare som vi har här då, nötkreatur, så är det så att när de rapar ut massa metan, att de gör det beror på att de äter gräs och för att kunna tillgodogöra sig gräset så blir det metan som en avgas kan man säga och samtidigt genom att de betar och äter gräs så bidrar de till biologisk mångfald som finns på de här markerna som är väldigt mångfaldsrika. För att få ut kunskapen om hur man producerar mat och hur man väljer mat så har vi gjort en spelprototyp för gymnasieelever i Västra Götaland. Det som händer i prototypen är ju att man startar upp i livsmedelsproduktionen. Så man bygger ett lantbruk i en kommun och börjar producera mat. Och utifrån den här livsmedelsproduktionen då så ska man hantera de olika aspekterna av miljö. Det kan vara klimat, biologisk mångfald, växtnäringshushållning. Men också sånt som självförsörjningsgrad och matsvinn till exempel. Spelprototypen är gjord i samarbete med Högskolan i Skövdes Interaction Lab, som är specialister på forskning inom lärande spel, Serious Games och ett utvecklingsteam av för detta studenter. Hur gick det till att göra spelet? Vilka utmaningar fanns? För att kunna göra den här typen av spel så behövs det ganska många olika typer av kompetenser som samverkar på ett bra sätt. Det behövs ju projektledare såklart och det behöver designers som ser över hur själva spelet ska spelas och hur det ska kännas och kommer på själva spelidén och mekanikerna. Men sen behövs det såklart grafiker som gör själva grafiska utformningen av allting man ser i spelet. Det behövs programmerare som kodar och ser till att saker fungerar på ett bra sätt och ljudläggare såklart för att få en bra helhetsupplevelse med bra ljudeffekter. Planen med just den här spelprototypen var ju att försöka koppla samman den med Västra Götalandsregionen. Så mycket av det gick ut på att kolla i kommunerna vad är det som sticker ut. Hur skulle man kunna koppla samman spelet med verkligheten på ett sätt som ändå passar in i temat. Då kom vi ju på tanken då med att vad vi kallar monument för varje kommun. Vad sticker mest ut? Vad kommer upp när man googlar på kommunerna? Finns det några kända byggnader, några kopplingar till kultur, till historien då för de olika kommunerna? För att testa och utveckla spelet så tror vi att det är jätteviktigt att eleverna och lärarna är med redan från början så att de sen kommer använda det. Så vi har jobbat med fokusgrupper med naturbruksförvaltningen i Västra Götaland och med Västerhöjdsgymnasiet i Skövde. När spelaren har spelat spelet så under tiden så lär de sig efterhand vad de ska göra för att bli en miljöklok bonde. Det kan handla om att man använder precisionsodling och modern teknik för att få mer exakta åtgärder och att man gör det i precis rätt tid.
Efter att gymnasieeleverna har spelat spelet vill vi att de ska tänka mer på att alla måste tänka på det här med sina matval för miljön och klimatets skull. Och vi vill att de ska engagera sig mer i frågan och bli intresserade och läsa mer. Vi producerar för lite mat i Sverige och vi behöver öka självförsörjningsgraden för att svenska folket ska slippa riskera att svälta, inte minst i kristider. Vår tanke är nu att bygga ett nationellt skarpt spel som handlar om precis det här.